Den här sjön är jättestor. Det finns väldigt många campingar, tältplatser, rastplatser runt den här. Det här är ju inte bara det ni ser av sjön, utan det fortsätter kringelkrokar runt om. Och så finns det en röd stor dubbeldäckarbuss som går en tur kring hela sjön. Så att när man checkar in här så får man en biljett, och den biljetten täcker den där bussturen. Men med allt mitt körande så tror jag inte jag känner för att åka på någon sightseeing-tur, om jag ska vara ärlig. Men som sagt, inte vill då jag komma tillbaks till jobbet. Det känns väldigt träligt att börja åka tillbaks. Hade det varit regn idag så hade det känts lite bättre, men inte nu. Så att jag tror jag sätter på mig solglasögonen och bara lite check. Så hur kan det se ut i en campervan då? Då man är så här på solsemester plötsligt. Ja, så här. Rörigt när det inte finns tillräckligt med lådor. Om man kör lite brickspel på kvällen när man ska sova. Och sen på morgonen när man ska ut är det likadant. Och nu funderar jag, ska jag orka iddas göra kaffe? Det känns som lite. Det tar emot. Det blir så varmt plötsligt. Men jag har då en fläkt i taket. Eller inte fläkt, det är en taklucka. En minimal sån. Men det är en lucka. Och där ligger lilla fin, lilla sjuklingen. Lilla diarrévobben. Och här då, eftersom man inte har något uttag för elen, så då blir det kabel på marken. Och bort i strömmen där. Den andra campern. Jag var faktiskt plus i kanten på att jag tänkte mig för. Så här ser det ut utanför då. Jag har min solstol här. Killen hade ju som sagt ingen lucka för den där dörren, så att det är lite hemmegersnicket som vi har här. Och silverduken, man är ju hundmänniska. Alla hundmänniskor har sånt här. Om man har något vett i skallen. Väldigt bra om man går in på affärer. Eller om man är ute i skogen eller spårar eller söker. Så drar man på den där. Så då blir det inte varmt i bilen. Men också väldigt bra för campers. Om man vill spänna fast den på taket. Och ha den ute och ha ståben eller någonting. Så jag har det bra. Jag har det jävligt bra. Om man svärar på YouTube. Men nu gjorde jag det, för det är så bra. Så. Vi hörs med sen. Nu blev det kaffe i alla fall. Killar sa att det skulle finnas en gaständare här. Ni vet vad jag menar. Men det fanns det ju inte. Den var tom. Som så mycket annat här. Och jag tänkte hemifrån ska jag ta med mina långa tändstickor. För jag har haft de här oanvända hur länge som helst. Och när jag städade så tänkte jag, ska jag slänga dem där. Men av någon anledning har jag sparat dem. De kom väldigt bra till pass, måste jag säga. Har jag något tomma flaskor som jag ska gå och hämta vatten, för det har jag bara 10 meter härifrån. Jag orkar inte släppa ut den stora 40 eller vad är det, 50 liters dunken. Det blir så himla tungt. Man är lite lat, tror jag. Det är ju inte innanför eller utanför dörren, så att säga. Men visst är det att mat och kaffe
Det smakar någonting alldeles speciellt när man är ute i naturen. Det blir så himla gott. Och maten behöver inte vara så avancerad, men man ska kunna äta hur mycket som helst. Det känns bara delikat. Det här är andra gången jag kokar kaffe. När jag har kört så har jag gått in på Autohoff. Och så har jag jag tog med mig hemifrån en sån här termosmugg. Suveränt. Bara gå in och ta kaffe åt sig och betala bara en liten peng för det. Superbra. Paddleboard. Perfekt dag för det. Det är någonting jag skulle vilja prova på att lära mig. Undrar om jag skulle få hunden på. Eller om vi skulle bägge trilla i sjön. Jag har ju solcellslampor här. Så nu hänger kabeln med solcellen utanför på dörren och laddar. Den tog slut efter en timme igår. Jag hade inte varit riktigt noga. Jag trodde den skulle hålla, men det gjorde den inte. Så blev det med det. Ja, jag har tänkt göra någon liten utvärdering av den här hyrningen av den här vanen. Ett hemmabygge. Jag ville åka på en resa, men jag var inte riktigt säker på om min bil skulle palla det. Vad det skulle vara för väder med tält och så. Och jag är väldigt glad att jag tog det här alternativet. Jag gick in på en sida som heter My Camper. Där kan du söka på alla möjliga typer av vans eller små hemmabyggen eller med tält på tak eller små husbilar, jättestora husbilar och alla pris finns det. Du kan ställa in det själv. På den sidan är det privatpersoner som har en van som de, eller husbil som inte de använder och som de känner att nej, men den här vill jag hyra ut nu på bara sommaren eller på något annan säsong. Så får de själv sätta priset och i annonsen ska ingå vad det är för årsmodell och övrig teknisk information som kan vara bra för den som hyrar att veta. Sen kan man också personligen välja om man vill ha bjussa på några vissa mil med bensin som ingår. Och så dygnsavgiften som de hyrar ut för. Den här hemmabyggda vanen, den är under 6 meter. Jag tror den var 5,88. Så den är ju helt lämplig att vara så här kort tid. Vill man åka längre och är 2 personer så kan man ju rekommendera lite större. Det beror ju på vad man har för krav helt enkelt. Om man är van att tälta som moi så är det ju här snudd på lite lyx, om jag ska vara ärlig. Jag har ju aldrig campat i en sån här vettig husbil, om vi säger som så. Det har jag aldrig gjort, så jag kan inte påstå att jag har någon erfarenhet. Jag betalade då för 12 dygn dryga 17 000 och killen bjussade på 1740 kilometer. Det ingår. Ja, du ska vara med på bild du då. Ja, lägg dig nu. Gå och lägg dig. Ja, han ska ju vara med på bild. Han är lite oregelig. Det är så mycket man ska titta på här. Gubbarna här bredvid, de har ett stort tält. I vilket fall som helst. Tillbaks till det här bygget.
Nej. Hej. Nej. Ja, sen när jag hade betalt in den här summan med pengar så ska man också betala in en avgift 4 000 och det är för bokningsavgift. Den får man tydligen tillbaka sen. Sen får man välja en försäkring. Det finns 2 olika alternativ att välja på. Jag tog den största och då har jag 3 000 som självrisk ifall det händer någonting. Sen har vi då utrustningen i bilen. Den har solcell som är kopplat till bilbatteriet. Den har en liten kyl som man klarar sig gott och väl på om man bara är ute på korttur. Det har vattendunk då, 50-60 liter som man måste bära på och hämta. Och så har den en 25 liters spillvattendunk. Ska jag slå på kameran? Där har ni den här diskon. Liten. Och där finns en liten, jag vet inte om ni ser den. Där är en svart plupp på en, ska vi se där. Den där vevar man fram och tillbaks på så kommer det vatten. En svag stråle så man inte kör av med så mycket vatten. Och så har vi det här mittersta skåpet, där öppnar man och så har man en liten kyl där. När man kör så laddar den här kylen det via ett cigarettuttag. Bakom den här kylen i panelen så finns det 2 cigarettuttag. I det ena så sätter man då in den här kontakten så kylen kyls under färd. Alltså, den blir sval, inte kall. Och då har jag inte haft hett väder. Man kan förstå om det är riktigt varmt. Det kan vara bristfälligt, men det har ju inte varit så varmt. Sen under natten så sätter man den kontakten i den som är bredvid. Och då får man ladda sin telefon här. Här finns det uttag på väggen så man kan ladda sin telefon. Nej men se, det funkar inte. Jag funderar, jag har haft för lite sol. Men det har jag ju inte haft heller. Det funkar inte även så. Det funkade inte även igår. När det var så här mycket sol. För jag hade ju sol hela dagen. Men nej, det funkade inte. Men vad du är idog. Sen var det ju en liten sån här gasspis som skulle följa med. Sån här campingspis. Med såna här små flaskor man fyller på så man ska kunna göra mat. Han visade den när jag var och tittade på bilen. Innan jag åkte till Finland 2 veckor innan. Då åkte jag där via. Och då fanns den. Men nu fanns den inte. Helgen innan jag åkte då. Så då hade han hyrt ut capen. Och då hade jag en tjej varit och tittat på bilen då. En kompis för att allt var i ordning så att vattnet var påfyllt. Och alla grejer ska finnas. Det var gjort. Så det var, allt var snyggt och prydligt och så. Så inga problem med det. Men det här har ju resulterat i nu då att jag har haft jättelite ström i min telefon och paddan. Jag har en Samsung 9 så den är ju väldigt, väldigt gammal. Så att har jag fått full ström på kvällen så på morgonen har jag haft 60%. Och då ska man ju ha på Google mappen och appen där och det drar mycket ström. Så den är lite bristfällig så jag önskar jag hade köpt ny telefon innan jag åkte. Om jag arbetade här. Men man lär sig.
Alternativt att man har haft med en egen power station, en sån här bärbar som man har kunnat fälla ut solpaneler eller solceller. Jag har en mini som man kan ladda telefon med och den är jag glad jag också har haft, så jag har haft lite komplement. Sen hade jag med en liten powerbank så jag kan ladda telefon en gång. Men när jag var in på ett sånt här Autohof så köpte jag faktiskt en större powerbank där. Ja, han gillar inte att jag pratar med er. Here my temper ended with the Fury Beast. Sen om man är inne på ett Autohof så betalar du 1 euro för att gå in på toaletten. Och så snurrar du och så går du in där. Och då får man en sån här liten biljett på 1 euro. Och den här är giltig till 31/12 år 2027. Så då kan du samla alla de här och använda dem inne i Autohof-butikerna. Kafeterian eller lilla shoppen eller McDonalds brukar alltid finnas på dem där också. Jag har inte samlat på dem. Jag känner det är ingen idé. Det är inte så mycket pengar. Jag inte orkar. Jag blir lat. Jag slängde alla. Jag har bara den där kvar. Sen är det ju jättebra med 1 euro och 2 euros här. Jag tar en liten börs. Mycket pengar när man har många. Men det känns väldigt lite. Cash är det som spelar här i Tyskland, hade jag hört innan. Jag har då kört med det. Jag har inte använt mitt bankkort någonting. Och jag har inte köpt någonting heller. Jag köpte ingenting när jag var i Holland heller. Faktiskt. Jag var väldigt snål med det. Jag köpte mat faktiskt. Det var det enda. Så jag har inte köpt något krimskrams, kläder, skor, väska som jag tänkte jag skulle ha köpt. Men så slår mig tanken, jag använder ju aldrig väska, så varför ska jag köpa en väska? Det kommer bara ligga och skräpa. Men jag måste ju säga att det här livet, det är ju faktiskt härligt. Väldigt, väldigt skönt. Ja, sen funkar jättebra i den här bilen. Men man ska inte vara ute och få kallt. Man behöver lite värme, för värme funkar inte i den här. Det finns ett sån här gasvärme här med sån här litet element. Men då får man inte ha dörrarna stängda. Utan man måste ha en dörr lite öppen. Så det kan komma ut och så elementen här och där. Så att man somnar för evigt. Det vore lite olyckligt. Vad ska jag säga mer då? Vin. Nu är det vatten i den här. Det är Fruity Brie. Ett rosévin. Söt och fruktigt. Och det här var Tameracans. Ett av de bästa vinerna som jag har köpt. Och jag saknar det här i Sverige, att kunna gå till snabbköpet och köpa vin utan man ska hålla sig till Systembolagets öppettider. Det är det jag gillar med utlandet. Du kan bara gå fasingen. Jag glömde att köpa vin. Jag tror jag måste gå dit igen. Och så köper man sent på kvällen. Superbra. Och jag har en flaska till nu av ett annat som jag smakade på igår kväll. Och det var surt. Det var surt. Jag gillar inte roséviner som är lite sura. Jag är ju ingen vinmänniska som så, utan i så fall ska det vara fruktiga och lite sötare roséviner. Så det är väl ändå i spritväg jag har druckit. Känner väl allt bara frid och fröjd här. Njuter av sista dagen här. Sover en natt till på den här campen vid stranden. Och sen... Jaha, man ska inte slänga luftmadrasser i sjön strax utanför dörren. Det blir farligt. Han kan ju inte fånga dem.
Det är då ingen som vill komma nära min bil. Jag har inte låst mina dörrar på natten när jag har sovit. Man kan låsa dem, men då är det rörelsedetektorn som inte funkar. Så. Men kommer någon in så får väl min hund en entrecote, tänker jag. Jag har sovit en natt på en sån här rastplats, och det ska man ju helst inte göra, sägs det. Men jag är ju våglig av mig, så jag tänkte GSG, går det så går det. Så jag sov där med min bil mellan alla lastbilar och jag passade in alldeles perfekt med min lilla bil. Jag kände mig väldigt trygg där. The beast returned. So did the witch. Jo, så jag kände mig väldigt trygg där. Det kan ju komma såna här ligor och stjäla, banka sönder fönster och såna här rånarligor. Men jag märkte då inget konstigt där. Man ska ju lita på den där känslan man har i magen, sägs det. Och det stämmer verkligen bra. Det ska man göra. Men efter att jag hade gått runt och rastat hunden där så kände jag som att det var ändå en bra plats. Det var inga konstiga bilar eller så. Det var lugnt och stilla. Så jag lever än. Alla grejer är välbehållna. Så att jag tror det är farligt var sen man rör sig. Det verkar ju bli väldigt farligt i Sverige också, så att jag tror inte det spelar någon roll någon mera var man befinner sig i världen. Utan lita på magkänslan. Känner du att du vill ta in på en camping eller tältplats eller någonting, så gör det. Men var beredd på dessa tider att boka i förväg. Det är någonting jag ska tänka på nästa gång jag åker, om jag åker den här tiden på året. För det är inget kul att måste behöva ringa runt. Och så är det bristfällig engelska. Det är något som jag har konstaterat som är väldigt tråkigt. Det är väldigt dåligt med engelskan i Tyskland. I Holland, inga problem. Du klarar dig hur bra som helst. De svänger om till engelskan om de märker att det är någon som försöker prata holländska. Svänger de om direkt. Så att det är ett andra språk för dem. Så det är, jag gillar Holland. Jag gillar verkligen Holland. Allt är litet och gulligt ihop plockat. Så att du har alla kanaler och så. På vägen hit nu så har jag inte kört de här jättestora motorvägarna. Det är så himla rörigt så jag blev less. Så nu har jag kört såna här mindre vägar. Och bilen har fått visa vad den gick för. Serpentinvägar upp. Serpentinvägar ner. Och så i en liten by. Och så ska man då mitt i allt komma till en kurva 45 grader. Så kan du få möta lastbilar. Så att det är spännande på vissa ställen. Och så får man bilköer. Och jag har tänkt, man får som oj, förlåt, jag kör sakta nu. Där kör jag bara 45 på en 70-väg här. Men jag kan inte köra fortare, jag vill inte köra fortare. Det är inte min bil. Som de skulle veta det. Så jag tror jag fick böter på ett ställe här då. Undrar om de skickar dem till Sverige eller om jag kan. Hoppas att de kommer, jag måste googla på det. Av alla ställen, jag har kört jättelångsamt. Strax under hastigheterna. Och inte ingen märkte jag den. Men fartkamera här, den ser inte likadan ut som i Finland eller i Sverige. Utan det är en sån här. Jo, vad kan det vara? Typ 2 meter hög. En sån här stor bastant svart grej. Och så flashade det. Och det var från 70 och så bara 10 meter så 50. Och så var den där direkt efter 50-skylten. Och så flash. Så jag hade ju ingen suck i världen på att stanna från det. Det var helt konstigt. Och det var mitt på
en bro med träd. Ja, jättekonstigt. Ja, så det är väl det enda negativa som har hänt so far. Jag behöver en semester. Får man säga så? Om man säger man behöver semester efter en månads semester. Jag känner mig helt slut. Så är det. Ja, den här kvällsutsikten, den är ju något man verkligen betalar för, men gladeligen. Det är så vackert. Och jag är glad att solen har gått ner nu, för det var vansinnigt varmt idag. Varken jag eller Finn ville vara ute. Men det är sånt som det är. Nu njuter vi sista kvällen här. Dricker sista glaset vin. Och försöker njuta till fullo. Vi har varit ut på en simtur ikväll, jag och Finn. Första gången tillsammans. Man brukar ju alltid vara i själv. Om inte bara gå i kanten. Men också sådana här olyckor. Då man faller ifrån brygga. Så ikväll drog jag på mig simdräkten och tänkte nu ska vi och simma här, för det var ganska långgrunt. Så det var superbt. Och dessutom med en sandbotten. Så det var riktigt skönt. Och tydligen så får han för sig att människan, jag bottnar inte här, då ska du in till land. Så han tar jag håller ju ett långkoppel. Så han tar i långkopplet och så drar han mig in simmar och drar mig in till land igen där han bottnar. Där stannar han och kollar, är du med? Det gjorde han gång på gång och jag behövde inte lära någonting. Det är konstigt att sånt här finns i generna på en hund. Jag vet inte om alla andra hundar gör det, men det är min fjärde schäfer och det här är första hunden som har bara gjort det sådär. Ingen annan. Men han drog iväg med mig. Du ska inte vara där ute. Du står ju i vatten upp till hakan. Det är inte hälsosamt. Ja, så är det. Så imorgon blir det då. Packa ihop och dra. Skål på er, kära vänner. Och det var surt. Men det är vin. Man får inte vara kräsen så här på semester. Det är ju vackert här. Underbart med vatten. En underbar solnedgång. Sjukt härligt.